god morgon. Eller den är inte så jävla god. Alltså det har inte hänt någonting speciellt. Eller jo, det har det. Mitt hår vart grått igen. Alltså det, ja, jag har inte lärt mig hur jag ska hantera det. Jag förstår att ni tycker att jag är en stor grej av det. Men ja. Jag vaknade bara på fel sida, tror jag. Lite extra skör idag. Och då blir jag typ arg för att jag... Alltså då blir jag extra arg. Bara, åh, varför är jag på dåligt bär? Jag ska ju vara glad idag. Men alltså jag ska vända det här nu, tänker jag. Jag är ändå ganska bra. Jag ska på shopping. Det är så jag gör. Nej, men... Jo. Nej, men jag hade faktiskt hela tiden så här tänkt att jag skulle få på Ikea idag. Jag var så taggad igår, så vaknade jag bara arg. Men jag drömde någon konstig dröm. Ja, nu får jag också låta värre än vad det är. Alltså jag är inte så arg, men jag har grått hår. Ja, jag ska gå till bilen och så drar vi till Ikea. Så jag har varit alldeles för lite på Ikea. Jag är aldrig på Ikea. Gör något bets. Här ser man alltså hur långt man kan köra. Gillar ni när jag har så här elbilsguide? Nej, men jag kommer alltid på mig själv med att jag alltid bara kör. Jag kollar inte ens om det är något el, fattar ni? Jag tycker att det är mansgöra. Så jag antar att så här, det är bara tuta och köra för mig som kvinna. Då kan man hepa på här. Värme, mycket värme. Men det är ju för, alltså helt otroligt väder. Och det gör fan mycket. Alltså då börjar man inse bara, hur mycket gör det? Att jag har grått hår. Nej, men alltså, det är också, jag blir typ, alltså jag blir extra arg för att jag så här, jag vet ju innerst inne va, det är inte normalt att bli så här upprörd för att så här håret blev lite för kallt, men jag får på riktigt ångest. Jag får ångest när jag ser det va. Det var lite grått. Gud, alltså jag tänkte när Christian i Bachelor, när han typ bara, åh, jag måste såhär, René gillar typ att sminka sig lite grann. Alltså han hade ju dött om han träffade Sandris, så jag tänkte om. Jag kände också såhär, bara, nej men fan, alltså jag kan inte be Måns en gång till att tvätta mitt hår ner i BBN. Även om jag vet, han skulle ändå göra det. Alltså han är ju, han är så snäll, alltid snäll. Jag kanske ska köpa en present till honom. Gud, alltså det såg upp ett... Man märker bara, alltså det är så mycket människor ute. Det känns som att alla bara, åh, det är lite sol typ. Det här är en sån dag man ska fara till slalombacken. För mig är det perfekt att fara på Ikea. Åh gud! Men gud, mitt däck fastnade och for på en is. Ja, bit. Så, då ska vi se. Inte bra förrätt, de måste ju skrapa. Jag vet inte om jag har laddat upp videon jag spelade in förra helgen. Det har varit lite dålig stämning mellan mig och Måns. Eller ja. Ja, det vart det nog. Alltså det är typ en trend på TikTok att man ska göra så här sina ex på varandra. Och jag tror jag hade missuppfattat. För du vet, då sa ju typ Måns och mig typ. Ja, men han sa ju där att så här, ja, du är inte på korken nu. Och jag tog det nog på fel nivå. Alltså jag tog typ upp så här, alltså en stor grej typ. Ja, så han var lite typ ledsen. Och det var, ja. Han var inte ledsen, men det var ändå så, någonting som han bara, ja, det här kanske är så här ett problem typ. Alltså, nej, jag tror jag kukas där. Nej, det här kommer inte att gå. Kan någon släppa in mig? Går att släppa in mig? Tack, tack så mycket, tack. Alltså, ska se. Du är fel fil, det är inte så jävla lätt. Alltså, det händer något varje gång jag är på vägen. Jag liksom lämnade mitt hus en minut sedan. Gud vad mycket sol. För mycket sol. Nej, men det jag skulle säga var, det är ändå så här vissa kommentarer som man verkligen minns att man har fått. Alltså alla de om att jag såhär, är du gravid eller typ. Alltså jag kommer ihåg en gång, här var jag var bara 16 år. Och då la jag upp på min blogg som hade typ såhär 20 läsare. Det här var innan jag skulle till Mallorca. Jag hade köpt nya shorts. Och då fick jag, men gud alltså jag ser ingenting. Åh nej. Kör om mig på, okej. Okay. Jag kör lite sakta i denna fil. Men gud det är så fint inte. Ja, men då fick jag kommentarer om att bara, kan du som är så tjock verkligen ha såna shorts eller något sånt? Fy fan. Alla mina videos. Fy fan för människor alltså. Nej, men alltså det här, alltså hur folk typ beter sig på internet är fan helt jävla skrämmande. Ja, folk är helt jävla galna. Och det var så här, alltså det har man alltid tyckt. Men sen så här sociala medier startade, det är verkligen bara okej. Okay. Den största bekräftelsen vi någonsin fått att så här, människan är det mest elaka, hemska djuret. Okej, det var inte det. Alltså okej, jag är... Nu låter verkligen som att jag är arg. Så jag är inte så arg längre. Vi är här! Alltså Winter Wonderland på Ikea.
Hej, kul att se dig. Alltså så jävla trevligt mötande. Och jag kommer ihåg när jag gick hit i snöstorm för att köpa hörlurar. Jag trodde att det var nära. Fan, det var jävla... Jag var fan, det tog hela jävla kvällen för mig att gå fram och tillbaka. Nej, men det jag egentligen skulle säga, alltså den kommentaren som har gjort som mest ont, det var när jag fick, alltså den var så lång också. Och det var, alltså det var så smärtsamt. Det var då liksom någon som skrev hur psykisk misshandel jag gjorde på Måns. Det var alltså en lång jävla novell om hur hemsk flickvän jag är mot Måns. Alltså jag känner nu bara, men alltså det blir fan tårögt. Nej, men det var, alltså det var så jävla smärtsamt. Alltså det är det värsta jag läst i hela mitt liv typ. För det är också, det är ju typ det värsta. Alltså skriv att jag så här, ser gravid. Alltså det är ju ingenting jämfört med så här, hur jag är som människa mot den personen som betyder allra mest för mig och som jag älskar mest av allt. Alltså fy fan, alltså människor är så elaka. Och vet ni också vad hon grundade allt det här på? Det var när så här, vi hade rensat hans garderob och jag sa att hans gula linne var fult. Och man sa ju typ som på skämt, ja, ah, det där är mitt favoritlinne. Men ja, och hon fattar väl inte. Alltså det är, ja. Så här, egentligen, jag vet ju att ni alla också tyckte att Måns linne var skitfult. Och så här, ja, jag hade skit i om det var hans favoritlinne. Eller hur? Nej, men ni fattar. Och jag vet ju att de flesta fattade ju det. Men det är ändå så lätt att så här, ta åt sig av en liten kommentar. Och jag har så... Jag vill inte ens vita. Ni som inte gråa hår! Det är för grått för att jag ska må bra. Det ser inte så grått ut nu här. Nej, jag vet att det är helt jävla orimligt det jag håller på med. Med håret. Jag vet inte när det började. För jag kommer ihåg alltså, typ gymnasiet. Då hade jag orange hår hela tiden. Ja, det kanske då det började. Så min plan är nu att jag faktiskt ska hem och tvätta om mitt hår. Men jag tänkte att jag passar på att fara på IKEA medans varmvattenberedaren kämpar på. Vill ni höra min shoppinglista? Jag har sett att IKEA har, det är typ ett trepack vas som man kan ha som ljuslykter som blir så fina. Alltså de påminner om de jag har från Olsson och Jensen. Men ja, billigare. Och jag tänkte kanske ha dem i sovrummet. Med dem har jag tänkt köpa. Vi behöver värmeljus. Det var typ det. Toaborste har jag skrivit. Till min badrums makeover. Det har ju dröjt lite mer än vad jag trodde med denna makeover. Och nu känns det också som att så här, ni tror att det ska hända stora grejer. Och så är det typ jag som bytt duschdraperi. Men jag väntar faktiskt just i detta nu på en leverans från Sara Home. Som ser ut att komma ikväll. Nej, men jag vill också kanske kolla efter några nya doftljus. En växt för en dött. Eller jag vet inte ens om det ger något att köpa. En växt som dör hela tiden. Och nu har vi dessutom fått någon jävla blomflugsinvasion. Ja, men det är det jag vill höver. Nej, jag skojar bara. Alltså jag skulle... Alltså det är fint. Alltså, jag blir fan arg när jag ser det ordet. Vill höver. Alltså det är så fult att det borde förbjudas. Ja, så ja, det är inte jättemycket som står på min shoppinglista. Men det är väl bra. Jag skulle också kanske då snippa in på H&M. För en gång köpte jag en kostymbyxa på H&M. Som var den mest perfekta passformen. Alltså jag har aldrig träffat på en byxa som har passat så bra på mig. Och jag använder den byxan hela tiden. Så den nu... Alltså den är ju typ trasig. Alltså... Det är den bästa kvaliteten för 249 kronor. Så jag skulle vilja köpa en ny sån byxa. Och då beställde jag, ja, det blir en lång utläggning. Men då beställde jag så här exakt samma. Alltså jag gick in på så här gamla beställningar och bara ja, klickade, beställde om den byxan. Men då har de bytt material utan att säga något. Nej, det är helt jävla galet. Det är ett hårt material och det, den andra var som en liten lite aningens tunnare så de föll snyggare. Så jag ska se bara okej, okay, vilken har de här? Är det gamla eller nya versionen? Och så ska jag kolla om det Pepsi-tidserumet. Så kanske man kan få någon hårväxt. Vad tycker ni om mina nya naglar? Jag kör lite längre nu. För ni vet, den sexiga stilen. Den jobbas det på. Så här, en av de bästa grejerna med att vi flyttade hit. Det är verkligen att såhär, jag älskar alla mina tjejer här. Alltså, såhär, när jag ska på nageltjejen, när jag ska till Elvira på hudvården, frisörerna, LPG som jag nu har varit på. Alltså, alla är så underbara. Jag blir alltid såhär, jag blir glad och taggad när jag ska såhär, åh, idag är naglarna, ska jag hänga med Elin typ. Eller det här såhär, ja, det är så det är att ha en kompis. Och det är det jag sen köper mig in hos folk. Vad ja, hur är det? Åh! Boka tid. Vad har du med jag ska säga? Vad har du med? Just det, på tal om mina händer. Skulle jag säga något såhär, på, alltså kroppsdel jag är nöjd med? Ja, nu kommer alla vara helt chockade. Bara, dina röda, äckliga händer. Det är den delen på mig själv jag är så mest nöjd med. Nej, men alltså, jag hade en kompis som typ på högstadiet. Hon bara, du har så fina händer. Och Nina Rademakers, en av mina favoritinfluencers, skrev en gång till mig, bara, åh, du har så fina händer eller något sånt där. Alltså förstår ni? Jag ska rama ut den kommentaren, skriva ut, sätta upp.
på vägen. Ja men så det, jag tror jag hade nog aldrig kommit på det själv, men det är såhär att jag har fått ändå såhär, komplimanger för min hand. Man tackar som fan. Så då slog det mig, borde inte jag starta om OnlyFans? För det, och just det, det som fick mig att tänka det här, det var när en kille, alltså jag har inte många killar på Instagram, tack gode gud för det. Nej men jag har inte så många manliga följare, men jag upptäckte att såhär, en kille kommenterade alltid bara när jag hade lagt upp en bild på mina händer. Och han ville ha såhär mer bilder. Ja. Så alltså, jag försökte typ göra ett test på han. Han bara, åh de är inte röda eller något sånt där. För det är väl kanske det han tycker också är lite äckligt med mina händer. Och då sa jag bara, nej, nu mår de jättebra. Jag ljög rakt av. För att se såhär vad han skulle svara då. Om han typ skulle bli tänd. Ja det här är... Jag hör ju här låt. Ja, jag kanske borde komma ut och träffa människor mer. Ja. Ja, och då skrev han i alla fall, han bara typ, får se bild då, eller något sånt där. Och det var då det slog mig, bara, men gud, jag borde ta betalt för det här. Eller hur? Så jag startade, alltså jag gjorde ett konto på OnlyFans. Men det var så jävla krångligt, alltså man skulle skicka in sitt körkort och massa sånt där tjoller. Så jag har det lite på paus just nu, men tycker ni, det låter som en bra idé. Det skulle ju vara mitt financial year. Just det. Alltså jag kan ju bara testa. Alltså annars är det typ en rolig grej, eller? Jag testar OnlyFans. Vi har hört att det finns de som tjänar så mycket pengar på att visa sin fot. Och jag har en jätteful fot. Men som sagt, händerna. Finns det ett visst intresse? Jag kan lägga en länk nere till min OnlyFans. Swedish Hair Girl heter jag. Ska säga vad fan det var jag skrev. Hello and welcome to my cozy corner. Here I will post pictures of my fragile, beautiful hands. My dream is to one day become a hand model. I hope you will join me on my journey. Stay safe and love hands. Då tänker jag såhär, att då kanske de också blir mer taggade att följa mig. Bara, åh, hur går det på hennes resa typ, till att bli en hand model? Alltså jag la alldeles mycket tid på det här. Jag vet. Let's do some damage. Kan du börja på mig? Oj, fel knapp. Fan, det här är kanske snyggare än det jag beställt. Fint ha på toan, min favoritsmycke. Köra. Så nu måste jag gå med en påse. Så de här är ju fina. Men just nu vet jag inte hur mycket vi har till vår toa. Vi rymmer ju inte jättemycket. Alltså det här är mycket roligare i teorin än vad det här var här. Det ser jag ju. Jag bara stegar igenom för att komma ut. Det här hade blivit så kul, tycker jag. Men nu, här börjar väl den roliga avdelningen. Berry licorice. Det är smart då. Jag hade inte trott att det skulle vara choklad över på. Jag hade tänkt att det skulle se ut som kött. Det smakar inte lakrits. Alltså, det känns som att det bara är det rosa som smakar äckligt. Det är inte min stil. Nu måste jag äta, den var ju jättedyr. Så länge sedan ni frågade om min ätstörning. Har jag slutat bry er? Och äntligen kan jag skämta om min ätstörning igen. Alltså jag tror att jag har brytt mig för mycket om vad så här andra tycker. Passar rent, ja då går det stänga av. Men alltså jag tycker att man kan skämta om typ allt. Och speciellt det jävliga. Alltså jag måste skämta om det jävliga. Det är mitt sätt att hantera det. Och en annan grej jag har tänkt på. Det här med trigger warning. Nej men alltså jag har alltid tyckt att det är så löjligt. Alltså, och nu är det så här, jag har företräde. Jag har tolkningsföreträde. Jag har varit ätstörd i 16 år. Men jag skulle aldrig någonsin kräva av någon att bara, du måste trigger warna när det är så här.
Alltså ska liksom samhället anpassa sig efter att mig, alltså jag är psykiskt sjuk, då ska alla andra anpassa sig. Jag såg, alltså nu har det verkligen kommit till en gräns. Om man lägger upp en bild på en orm, då måste man tydligen också triggervarna. Alltså det, då, snart kommer man att triggervarna om allt. Det finns ju en del som har fobi för hål. Alltså då kan vi ju inte lägga upp på våra hål. Nej men fattar ni, vi kan inte lägga upp, trypofobi. Jag klarar inte av att se en, ja vad fan, ja bikupa. Kommer inte jag kunna lägga upp en bild på en bikupa då? Utan då måste man triggervarna för att det är någon jävla. Okej, jag jobbar på att bli cancelled snabbare än vad jag kan säga, Margot. Nej, jag skojar va? Too soon? Ja, yeah? All right. Vi får ta det med en nypa salt. Jag fattar ju liksom att det kan vara jättebra ibland. Är det någon som är jätterädd för kungskobra? Ja, då kanske man ska söka professionell hjälp. Men ja, det finns säkert jättemånga bra tillfällen man kan använda TV. Nej, men det jag menar är väl att man måste ju ta lite eget jävla ansvar. Men är det någonting man inte vill höra om, då stänger man väl av. Så tänkte jag. Och ja, yes, då ska vi se. Vi fortsätter denna video. Det jag kommer fram till idag är att IKEA är, det är roligt i teorin, men när mamma väl är där är det typ bara jobbigt. Och jag blir typ varje gång jag kommer dit är det som samma sak bara. Jag rusar igenom IKEA så fort jag kan och sen bara, åh gud, äntligen ute. Sen sprang jag faktiskt också in på Normal. Jag har aldrig varit där. Men jag behövde ju mer såna här rullar. De var tyvärr mycket fulare än de som fanns på Lens. Men jag behövde även såna här värmeljus utan aluminium. Alltså det är verkligen tips. Alltså om man har en ljuslykta där det syns igenom, så är det så jävla mycket snyggare att köra en sån här plain, snygg ljus. Cotton pants, 8 kronor. Nu åker vi hem. Friday. Så här, min favoritlåt. Oj då. Oj, så här han var på mig. Du din fule fan. Vi går all in, vi går all in. Har en Glock att maten är fucking farlig. Shortest horror story. Min botox har helt släppt nu, känns det som. Jag fattar inte att jag levde så här innan botox. För alltså att jag är översynt, då spänner jag mig hela tiden så jag får ont i pannan. Jag kommer förut sätta mig typ så här masserad och bara, jag får typ ont här. Och jag fattade inte. Eller jo, det var ju därför jag alltså gick och kollade synen från första början. Så det är ju på grund av mitt syn. Vet du om det är synfel? Ja, det är då inte en synfördel i alla fall. Nej men, jag spänner mig så jävla mycket att jag får ont i pannan. Så botox, ja, skitbra på trycker. Men även att jag slipper att bli så jävla spänd i pannan så jag får liksom ont. Hör ni? Så stora problem, grått hår och så lite spänningshuvudvärk. Be för mig. Jag tänkte köpa en present till dig. Tänkte du? Det är den typen av önskning jag är. Hej! Ja, han vågar mig inte. Jag är törstig. Åh, du var varm. Tack, jag har jobbat hårt. Åh, kolla. Min nya lampa. Jag har en ny lampa till kameran nu. Alltså, kolla, han kan ha bra ljus överallt. Har du sökt om att du? Ja, Matti köpte ingenting till dig denna gång tyvärr. Och hur ser det med dig någonting då? Nu ska jag tvätta håret. Snabbast det jag har gjort. Hur bra vart inte här? Alltså jag är så nöjd. Kostar typ 300 kronor på Amazon. Jag har i alla fall snabb duscha och äter lunch. Jag var bättre än det. Sorry for what I said when I was hungry. Nu ska ni få se dagens fynd. Jag har även lite paket här jag tänkte öppna. Jag har fått det här i Pressetrick. Känner ni igen denna logo? De har ju bland annat sån här rumssprayer som jag älskar. Här kommer några härliga klädvårdsprodukter. Hoppas du kommer gilla. Klädvård! Stain remover, line and water. Gud, så jävla bra! Och de här kan man ju spraya överallt. Alltså gardiner, soffan. Jag har en sån här i tidigare i cotton. Och den älskar jag. Oj, alltså det här är min nya favorit. Den här luktar så jävla gott. Beautiful flower honeysuckle. Jag tror fan det är honeysuckle jag älskar. Jag blästrar hela jävla sängkarmen. Tack bästaste ni. Är det här
Är det här vad jag tror att det är? Sköljmedel. Alltså, det här är ju fan perfekt present. Lyxigt sköljmedel. Julklappsreken. Ja, det måste redan nu börja tänka. Och det här gissar jag då är tvättmedel för små och känsliga. Parfymfritt. Spara till småbarnsåren. Så där kommer det bli så fint. Jag hoppas jag tog rätt storlek, för de här fanns ju nu i jättemånga. Fan vad fint det blir. Alltså ser ni redan nu? One nut walk tycker jag. Oj, där hade vi tur. Den där var... Den där var just och jävla... Fan, den där skulle vi haft en smalare i. Men det kanske går ändå. Oj! Hallå! Ja, bättre. Åh, så fint! OMG. Sen var det så mycket mer roliga köp. Förvaringslådor som jag inte har någon aning om. Det känns som att jag alltid behöver det. Och sen, ja, en... Vänta, ja. Peptidserumet som jag blev tipsad om. Och det här är till och med från Haircare. Alltså jag trodde det var något för ansiktet jag skulle köpa. Okej, okay, jag köpte fel. Jag har köpt bara en jävla fuktserum. Det kan inte vara dåligt i alla fall. Jag har inte ens problem med torr skalp. Men jag tror hon sa det. Han kan få den här. Det här var presenten han skulle få mig. Sen var det faktiskt två små grejer. Det här luktade faktiskt jävligt gott. Eukalyptus och verbena. Doftljus att ha på toan, tänkte jag. Hej! Kolla vad man där ser. Kolla! Oh! Alltså nu har jag så mycket god lukt här. Ännu ett mål på 2023. God lukt hemma. Det här kan jag tänka att jag ska på så här badkarshyllan. Ja, det här vet jag inte riktigt vad jag ska ha det till. Men jag tänkte att en... Vi har ju som ett glasskåp. Tänkte att ja, men vill lägga in örhängen eller någon lösögonfrans. Lite finsätt. Ja, det var det. Ja, nu har jag varit borta i 4 timmar helt jävla utslagen. På grund av detta. Sen hade jag fått det här. Perfekt till helgen. Lisa Ankarman har släppt någon slags alkohol. And you know me. Jag älskar alkohol. Ja, rejäl jävel. Granatäpple. Ja, det låter ju skitgott. Helgen är räddad. Tack, Lisa. Och Kubik. Jag sa ju att jag har beställt massa nytt smink. Och det här... Eller? Det är typ det här jag har beställt. Jag har ljugit, kom jag fram till. Jag hade typ... Ja, jag tror, eller? Men gud. Ja, oh, nej, jag trodde bara att jag hade beställt mycket smink. Men jag kom på att jag lägger ganska ofta i varukorgen. Från Charlotte Tilbury. Jag älskar ju Flawless Filter. Så det är det. Ja. Ja, det här var inte så kul dropping. För det här är typ bara en ljusare färg. Så ni ser ju kanske. Så det blir inte jag blekare typ varje video. Det är fortfarande är för märk. Flawless Finish Powder. Men det här ska ju göra liksom underverk för under eye area. Så, men nu måste jag ju blåsa håret och sen fixa mig för kvällen. Jag och Måns ska ut på restaurang. Alltså, jag är så taggad. Och jag kollade igår. Senast bara vi två var ute på restaurang. Det var i maj. Alltså hörni, det är för fan skandal. Alltså vet ni hur det kan bli så? Ja. Det beror på Måns CSN-bidrag. Nej men att... Med typ hela sommaren så vi var ju vi tvungna att fly varje helg. Granna namnet som inte förnämnas. Det känns så sjukt att inte jag var ute. Alltså det är ju mitt största intresse. Att gå ut och äta. Beställa en drink. I en stimmig miljö. Klä upp sig. Alltså jag älskar allt med mig på restaurang. Som mitt ex alltid sa. Man måste göra av med pengar för att få pengar. Jag sa att det enda bra så kommer det förhållandet vara de där fina örhängena. Men det var ju även massa bra nyttiga quotes. Och så har jag fått all info jag någonsin kan tänka mig om Indica och Sativa. Jag har verkligen haft nytta av. Jag är bara rädd, alltså den har varit ganska tung med den här lampan. Mitt stativ har liksom varit rasigt sen i typ augusti. Nu! Ja, så jag behöver köpa ett nytt. Så egentligen hade jag sett fram emot. Och denna dag ska jag bara sminka mig så här jättelänge. För känns, alltså, de senaste gångerna jag sminkade mig så har det alltid varit stress. Tyvärr lyckades jag inte den här gången heller. Men det var det värt. Jag fick ni fina lyktor och nya hårrullar. Jag är helt röd om kinderna, för att det är så varmt där inne. Eller så är det, alltså jag tror att jag ska ha de här skinnbyxorna. Alltså jag måste typ ta av dem tills vidare. Alltså de är typ fodrade.
Oj! Den var åtsittande. Det man kan säga. Den sitter ju. Din. Men alltså denna kombo. Charlotte Tilbury och Nars Light Reflecting. Alltså det är fan för sjukt. Paket från Zara Home är ute på leverans. Det är så alltså badrumsgrejer, men även jag ger inte upp med byrån här inne. Utan jag har beställt, istället för plåt Niklas, har jag beställt en annan lampa. Ja, oh, jag röstar på den där. Ja, byxorna är jävligt snygga. Ja, till de här gjorde de sig riktigt bra. Jävlar, baby. Berätta det där kanske på jammen. Jogg snart. Skulle du vara intresserad? Ja, men då kanske fan jag är det. Ja. Alltså, här pudret. Ja, men jag har aldrig sett dess like. Alltså, det är så mjukt. Jag förstår hypen. Åh! Jag börjar tjäna pengar och kommer bara att dinka åt oss. Alltså, jag väntar. Skål för det. Jävligt bra. Jag lyssnar på en porr. Jag tyckte att det var gulligt om det inte var så sorgligt. Så när jag åker med den där du vill ha fått. Oj då. Är det därför du var lite med min skugga? Ja, det kan man det. Nu tycker jag att den börjar bli lite mer som... Kolla, vad festlig är! Helvete, vad trevligt! Tyckte du? Ja, nu tycker jag att den har blivit lite mer som balanserad. Alltså, jävligt bra! Visst? Vad fan gjorde vi för jävla pissdrinkar förra helgen? Nej! Ska du fria nu? Är det här en sen julklapp? God jul! Det här är det minsta man kan ha. Ja, den är fortfarande ganska kraftig. Alltså, borde vi typ inte göra så här? Dela ut julklapparna på året. Ja. Det är inte roligare. Får jag gissa? Ja. Jag gissar att det är något smycke, för jag sa så här bara... Eller jag sa att mina ringar var fula tillsammans. Och då så sa du, åh, just det. Mer jag kan önska mig till min 30-årsdag. Åh, jag trodde faktiskt inte att den riktigt skulle se ut så där live. Du tror den skulle se ut. Nej. En väldigt vacker här ikväll. Tack älskling, jag kämpar. Jag så jävla trevligt att det ska bli att gå ut. Mm. Tror jag kan ha pumps eller blir det problem? De här köpte jag för typ... Ja, men det tror jag verkligen du kan använda. Visst. Jättesnygga, klassiska. Alltså, det är min nya grej. Jag ska bara köpa tidlösa grejer. Jag måste ge upp det här med glitterklackarna. Klockan är 20:35. Oj, vi måste gå. Och vi ska på Bodega. Alltså det är typ våra favoritrestaurang i Umeå. Mest för att det är så jävla trevlig stämning där. Och jättebra drinkar. De tillåter hund. Vet du om jag kommer ihåg sist jag var där med Theo? Ja, då rymde jag han. Alltså varje gång jag var på restaurang så har han rymt. Jag fick alltså en sen julklapp av Morris. Så fin! Kvällens look. Linnet med inbyggd halsbrynja. Från Sara. Skinnbrallor. Ett skärp jag snott av morsan. Och så en skitgammal sko. Nu är det så pass att Måns sprang för att ta bordet så jag inte går till någon annan. Så jag ska skynda mig. Jag tror det blir den här jackan från Nelly. Här ska vi, här är du bara. French 75. Den är förbannat bra. Den här gör de bra, jag ska smaka den, den är jävligt bra. Jävul. Och så har vi tagit in, ja det såg inte så gott ut som jag trodde. Cornicons med honung och smetan. Och det här har jag sett på Instagram, men då är det typ cornicons runt om och sen är det honung i mitten. Och men var det gott? Var det röd? Jag tror det. Och resterande vet jag inte. Svart rot var det. Potatis.
Var det inte min potatis som skulle vara med parmesan? Nej, det var min. Är du säker? Det var min. Det är det som är sour, ja. Sourfisk. Som sagt, aldrig. Oj. Åh nej. Att han aldrig med. Fred bort blicken. Kämpa på, Brian. Kämpa på. Nu är vi hemma igen. Klockan är faktiskt jättemycket. Den är 1:30. Men vi har i alla fall haft det så jävla mysigt ikväll. Hade du kul på våran middagskväll? Ja, det var trevligt. Ja. Bra. Men du. Ja. Jag undrar fan om det är dags för tv-bänken imorgon. Den ska sättas upp. Älskling. Du är helt blå runt din mun. Ja, du har tandkräm där i jiperna. Ja, men vad använder du för tandborste? Det här är för fan till för djur och småbarn. Det är för fan... Det är fan stanna kvar, homo sapiens. Just ja, kom du ihåg att vi måste byta sängkläder. Jo, men vi kan väl göra det ihop. Toans. Nej, men vad ska jag göra imorgon när du pluggar? Jag måste få på Ikea igen nu. Ja, jag är det. Vad tyckte jag om min naturliga färg? Tänk om jag kan sova. Ja. Då ska jag ha livestream. Ja, det. Väck inte mig. Jag måste väcka dig innan jag kan sova, visst vet du det? Ja, jag vet att du brukar försöka måste det. Nej, jag hörde på en podd idag och det är vanligt förekommande. Ja, av kvinnor, ja. Inte av män. Jag vet inte varför kvinnor håller på med det där. Vi behöver trygghet, frugan och som man. Trygghet av vad? En vaken man? Av sin man. Ja, men jag kan väl ja, sova och trygg. Ja, man. Nej. Tänker. Åh, så skönt att lägga sig. Jag ska trött. Så typiskt kvinnor mot män. Män smyger är så tysta och söta. Och sen jag längtar kvinnor till imorgon. Varför? Ja, ska vi sätta tv-bängen och typ äta pizza och typ... Men det är det att jag vill inte sätta upp tv-bängen. För då sätter man upp den typ 0,3 cm just bara så man blir bara. Och sen är det typ, ah, men det var fel. Nu ska höger och sen ska man bara igen. Sen vart ja, jag tycker inte så. Och sen var det sämre. Sen ska vi sätta ner på marken. Du har bara gjort om den en gång, Måns. En gång har du bara satt om tvn. Jaså då, herr Morris. Hej, Morris. Morris junior. Kolla, det har krympt och passar inte längre. Nej, det är inte krympt. Det här är ju helt psycho. Det har vi vetat sedan länge. Vi måste bara fucka ur med det. Stoppa in det, nu. Oj, snabba fröken är lite långsamt idag. Du, har du tagit fram ett arngård till Theos kudde? Theo! Vad skulle du vilja göra imorgon? Vill du föra på djuraffären när de har den jordnötsticksen? Skulle du vilja det? Måste vi sova? Vi hörs. Kärnstart. Och vi älskar er. Godnatt.